Den islamiska regimen syftar till att tysta arbetarna och hela samhället som kräver på basala rättigheter som att få betalt för sitt arbete och ha rätt till egna organisationer och strejker. Vi uppmanar alla arbetarorganisationer att starkt fördöma Islamiska republiken Iran för dess vildsnita attacker på arbetare och kräver omedelbart och ovillkorligt frigivande av alla fackliga och politiska aktivister. Freedom Now, campaign to free jailed worker in Iran, Shahla Danishfar.